ungdomar som växer, som handplockade ungdomar, 10 stycken. Jag antar att de växer rent fysiskt, men du jobbar med dem också. Hur unga är de när de börjar hos dig? Ja, den yngsta för närvarande är Miranda Idefors Idell som är 16 år. Och sen går de upp till 30-årsåldern. Men det ska vara unga levande ekipage. Knytkalaset, kan du säga något kort om det så att alla vet vad det är? Ja, det här med knytkalaset är ett märkligt namn, men det härrör från att Kyra Kyrklund, som ni säkert känner till, hon arbetade på Flyinge i ett 10-tal år. Och sen när hon flyttade till England så ville hennes elever ha kvar henne. Och hur skulle vi göra då? Den mest berömda eleven är ju Jan Brink. Och då beslöt Jan Brink och Kyra och Gershäll, som är en industriman från Borås, att bilda något som kallades Knytkalaset, där då Kyra stod för undervisningen, Jan för anläggningen och Åke Björsell bekostade Knytkalaset under 3 års tid. Vem var det som stod för fikat? För det låter som ni fikat. Ja, det gjorde vi själva. Men och sen blev dansskola av detta? Ja, därför att sen 5 år tillbaka så är vi sponsrade av en bank som heter EFG Bank. Och det möjliggjorde att vi kunde utveckla Knytkalaset och starta upp 2 plantskolor. Där Jan Brink håller en i Skåne och jag en i Sörmland. Hur många ritar har ni i den? Det är 10 i vardera. Vad ska man göra för att vara in i den? De mönstras rätt hårt. Och sen om de har då goda förutsättningar att utvecklas och bra hästmaterial så blir de antagna helt enkelt. Och vi har då 6 träningar om året, 2 dagars. Det är lite som uttagningen till ponnyakuten, fast de kan styra lite bättre. Ja, absolut. Det är väldigt roligt, därför att inom de här plantskolorna så utvecklas ett samarbete så att man märker hur de lånar varandras hästar om de är utomlands och får en i plantskolan ta hand om den. De köper och säljer, de tipsar varandra, de arbetar ihop. Och mycket av kulturen i Knytkalasen är att man ska hålla ihop och man ska studera varandra. Man ska titta på sina kollegor. Det är inte så att man river av en lektion och sticker. Utan man ska vara delaktig, så att om man träffas på en tävlingsplats så ska man kunna hjälpa varandra. Det ska vara lite laganda bland de svenska. Laganda, absolut. De nya kommande talangerna vi har här, vi kan passa på att presentera Miranda Idefors Idell. Hon rider Bångens Valentin som är en pony. Miranda är alltså 16 år gammal och den yngsta ryttaren här inne just nu. Sen har vi den stora hästen, höga hästen med bläs på långsidan av läktaren just nu. Det är Josefin Grönfeldt som är 21 år som rider den. Hästen är 8 år, heter Miro. En egen uppföljning efter De La Garde trombon. På långsidan här bakom mig har vi en häst som vi redan har sett inne i tävlingsklasserna här. Det är Kiwi, ryttaren heter Charlotte Esping. Hon är 32 år och äldst av ryttaren här inne idag. Hon har varit Ajax stipendiat, tränat för Ullas pengar och är alltså här med Kiwi som är efter 3 år, Chirac, 12 år gammal och gör sin första säsong i Grand Prix. Och du berättar för mig lite kul att hennes mamma är faktiskt Chirac, alltså morfar till hästen. Ja. Chirac reds först utav Kristin Esping som är Lottas mamma och sen så gick den till Snartorst som hade väldiga framgångar. Men för mig historien är att jag tror att Kristin fick då ett sto efter Chirac. Och det är då mamma till Kiwi. Det gäller att hålla reda på hästarna. Nu ska jag hoppa tyst och vänta på arbete här och hästarna får titta sig lite omkring. Ja, då kanske jag uppmärksammat att samtliga ryttare rider utan stigbyglar. Och det är någonting som jag skulle vilja förmedla att alla som vill lära sig att sitta bra ska göra. Fråga er 10-20 minuter om dagen så ska ni se att ni kommer ner i sadeln. Så jag bad flickorna att ta bort dem nu bara för att demonstrera, men nu kan ni få sätta ner stigbyglar. Du sa till mig där ute att alla snackar om att rida utan stigbyglar men ingen gör det. Ja, så är det. Är vi för bekväma? Jag vet inte, men jag kommer ihåg när jag var ung så trodde att jag var Guds gåva till ridkonsten. Så frågade min svärfar Hans Wikne som var chef förstås, att ja, vad tror du om den här järn? Kan det bli någonting? Ja, sa han. Om hon släpper stigbyglarna några månader så kanske. Och det gjorde jag det.
går ner i trav till exempel. Och Miro har då en väldigt stor trav och väldigt taktmässig och lite som jag kallar älgatrav. Och då har vi istället med honom så har vi försökt bryta det mönstret genom att lära honom att gå små steg. Kan du försöka demonstrera det, hur du minskar stegen? Han tyckte det var något fruktansvärt besvärligt i början. Och tillbaka, små, små, små steg och så lite större steg. Små steg. Och just det att han kan springa i små steg utan att stanna upp, utan fortsätta ha energinivån igång. Så. Varför var det så jobbigt för honom i början? För han är så enormt storgångar. Och då blir det lite entaktiskt och lite... Han blir lite lång helt enkelt. Man vill ha honom lite kortare i kroppen och lite snärtigare i steget. Och det, jag menar, han travar ju som han gör, så det är ju en väldig omställning för honom att lära sig att trava kortare och mer energiskt. Det är hela tiden det här man vill försöka kontrollera energinivån hos hästarna. It's all about speed control, som chef Jansen säger. Kan man behärska liksom varje steg, veta hur långt, hur kort, hur högt det är, så är det hemma. Det är egentligen mer det som är det roliga med dressyren, själva rörelserna. Att man kan utveckla gångarterna. Och behålla ryggverksamheten och mjukheten. Där drar han lite in näsan. Och det är det som är det svåra. Man vill ju åstadkomma att hästen sluter sig bak till, men är ganska fri i formen. Och det här är domarna väldigt hårda på idag. De vill inte ha korta halsar och hästar som går bakom lodplanet. Och även om de går i lodplanet så skriver de gärna kort i halsen. Och det här kräver ju väldigt mycket självbärighet, inte sant? Det här är jättefin, Josse. Men det där måste, för så här stor häst så måste ni väl jobba ganska långsamt med det så han inte... Ja, men det har vi gjort också. Han är 8 år och han har först i år börjat gå på Sankt Georg-nivå. Men det har han gjort jättebra. Så kan vi kika lite grann. Du kan göra några sluter. Och då får du ta fram lite söndagstrav. Eftersom det är söndag. Vad är söndagstrav? Då får han ta fram sin fina trav. Men det, han får inte alltid arbeta i den. Han måste kunna arbeta sig en kortare trav. Men sen när det kommer till skolan och så vill man gärna att han ska briljera med sina stora rörelser. Men han måste kunna krympa dem för gymnastikens skull. Och så böjer du ordentligt i hörnan så att han inte fuskar med det. Och böjer för skänken mer än handen. Så. Så. Jättefint. Och det här jobbar vi också mycket med. Han har ibland lite svårt att böja sig. Då går vi ner i skritt. Och så gör vi slutan i skritt istället tills det stämmer. Så man kan liksom alltid backa till en platå som man hanterar. Det är väldigt viktigt. Så, bra. Och just att man kan förändra även i rörelsen. Att man kan ändra tempo och form och böjningsgrad i en sluta. Så att det inte bara blir som det blir. Ja, bra. Jättefint. Ja. Så ja. Jättefint. Nu kan du visa lite en längning i traven på nästa långsida. Visa just hans register så att säga. Bra, där är han fin. Där ser ni, där börjar liksom framknäna dansa och inte bara sträckas på. Sträckas på ska de nu. Så. Jättebra, fint Josse. Och så tillbaka. Tänk små steg. Jättefint. Bra. Så. Väldigt bra. Så. Så kan vi kika lite grann på galoppen. Här har vi då ett omvänt problem. Traven var alltså nästan lite för stor och mäktig. Den försöker vi utbilda honom till att kunna minska och korta. Galoppen
var å andra sidan lite kort från början. Och då har vi arbetat med samlingen här. Så att han blir liksom lite lättare i fronten. Det handlar ju väldigt mycket i dressyren om att man vill ha dem lätta i fronten, självbärga men avspända. Man vill ha en anspänning men inte en spänd häst. En avspänd anspänning. Och då brukar vi arbeta så att vi samlar galoppen en aning. Det är ganska mycket samling. Och sen ska Josefin rida fram men utan att förlora uppförsbacken. Och det där är ju väldigt vanligt förekommande att man samlar hästen, men så fort man rider fram så har man hela hästen i handen. Och så får man bli rullator åt den. Utan man måste liksom även i det framåtgående momentet känna framdeles lätthet. Så att du visar, ibland kan du lätta av lite och visa att han bär sig själv. Så. Och så samlar du successivt säte, skänkel, sist hand. Så, jättefint Josefin. Och så låter du honom gå fram, men utan att han tappar sig på din hand. Och på det sättet så har han faktiskt utvecklat sin galopp väldigt mycket. Och den har blivit mycket rundare, luftigare och mer självbärig. När ni jobbar med sådana här saker som är lite jobbiga för hästarna, hur känner du liksom av att hästarna tycker det är skoj fortfarande? Ja, skoj och skoj. I bästa fall så kommer det in lite linad. Men man ser väldigt mycket på deras öronspel. Man kan höra väldigt mycket på deras ljud. När de blir ansträngda och börjar frusta. Och man känner att de börjar bli nästan lite desperata och når sin orkesgräns. Men det handlar ju väldigt mycket om timing och känsla. Det är ju unga ryttare, då måste du hjälpa dem att säga pausa lite nu. Absolut. Och vissa måste man ju bromsa och vissa måste man elda upp. Allt efter läggning. Men som sagt, den korrekta sitsen är väl absolut huvudpunkten i ridningen. För att inte tala om arbetsviljan. Bra, jättefint där. Men du kan ju själv läsa, Åsa. Hans öronspel är harmoniskt, han ser inte särskilt uppskärad ut för det här. Skulle han börja frusta och skaka på huvudet och försöka slita sig fri så kunde man utgå ifrån att han var olycklig. Sen är en annan sak också, om man ser till hjälpernas givande. När jag gick i ridskolan så hette det driv, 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 driv. Idag, alltså ridkonsten härstammar från en krigare i Grekland som var född flera hundra år före Kristi födelse, han hette Xenofon. Och det är samma tradition som ridkonsten bär på än i dessa dagar, men den har ju moderniserats lite så tillvida att det här driv, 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 det tänker man inte längre, utan man ger egentligen en impuls och sen ska hästen gå. Om man tittar på de största ryttarna i världen, alltså man ser inte att de driver överhuvudtaget. Det är ju mycket lättare för oss som inte är så långa och starka. Ja visst, visst. Så att man ska verkligen inte klämma, utan man ska försöka få hästen att gå för ett lätt tryck och sen vänta på nästa kommando. Det måste vara trevligare för hästen också. Ja, för alla parter, absolut. Jättefint där, Josefin. Så vi kan säga att klämma är omodernt. Ja, ibland undrar jag hur är det med att trampa ner hälarna. Det pratar mycket om när vi var yngre. Man ska bara säga att man... Det här med att trampa ner hälarna pratar man ju mycket om förr. Jag tycker de här ryttarna trampar rätt så bra i stigveckan. Ska man göra det fortfarande? Jag tror att man ska försöka hålla foten parallell med hästen, inte Charlie Chaplin. Och sen så ska man inte stå på tå, men man ska inte trycka ner heller, utan man ska väl i princip vara som när man står på marken. Det är det bästa. Ja, jättefint Josefin. Jag är väldigt nöjd med dig och din häst. Det här var ju två väldigt olika hästar. Ja, det kan jag säga. Du har ju själv tagit upp, vet jag brukar säga när jag presenterar dig på tävlingar, du har tagit upp 9 hästar upp i Grand Prix. Ja. Från start och hela vägen upp. Vilken tyckte du bäst om? Man kan ju inte favorisera något barn så att säga. Men den som på något sätt ligger mig varmast om hjärtat, det är Elixir. En liten trekvarts fullblodshäst som aldrig gjorde någonting dumt och alltid ställde upp och hade rätt nerv. Honom blev du på VM här i Stockholm? Ja. Det var en underbar häst.
Men var det just hans sätt att ställa upp eller var det som annat? Nej. Han var fantastisk. Du blev alldeles mjuk i rösten. Ja. Ja, tack så hemskt mycket till dig som instruktör och inte minst till våra tre vittnar. Stora tack. Jag vet inte om vi ska ställa en storleksordning. Vi kör inte den diskussionen om vem som ska stå först. Eller? Ja, det är nog bäst. Så det var alldeles lite för komplex. Ja, tackar vi för oss. Ja, då vill jag tacka för att jag tackar för att jag tackar för att jag tackar för att om Studio Yoga Blå. Tack så mycket. Kliniken. Underbart. Tack snälla. Och det blir små påsar till ryttarna också. Jag tror inte ni kanske vill ha den i handen just nu. Så de får ni senare. Och sen har vi då en speaker. Som får efter år, Åsa. Tack. Och vi hoppas att se dig här igen. Ja, absolut. Han är till skola och skola. Tack. Då så. Ja.